Det är lammet. Det är lammet. Tjena. Idag ska vi till Skånes djurpark. Så, häng med. Sådär, då är vi framme på Skånes djurpark. Speciella djur du vill se, Bella. Lejon finns det inte. Men sen så, Skånes djurpark riktar sig väldigt mycket till nordiska djur. Vill du göra det, Elis? Gå på bajsjakt. Min mamma går på bajsjakt. Nej. Jag vill det. Tänk om man går på bajsjakt och så bara... Ja, men det här är nog en människobajs. Ska nu bli utrustade med dagens program dock. Här finns tider för matning och så vidare. Och ni upptäckare, ni ska få varsitt upptäckare från mig. Där finns kartor och stora massa spännande uppdrag som finns här i parken. Ska du också ha ett? Ja, kolla. Riktigt säkert. Tack så mycket. Jag vill gå ner till dem. Nu måste man gå ner här. Ja, det är så vi tar ut nappen. Det där han bajsar. Åh, vad kul. Vad sa du? Vad är det jätter? Det är jätter. Hittar du jätter då? Lammen. Så vi går bara ta bort Alice, titta här inne. Här står, här börjar äventyret. Äventyret, ja. Se vad här inne, här bort finns det djur. Guldvad. Spökhus, ja, det var Halloween förra året vi var här, va? Titta! Är det lite mus, Elis? Du går fram och titta. Titta! Titta där! Titta där uppe, Elis. Titta där uppe, ser du? Oj. Titta, Elis. Titta på de små mössen. Titta. Vad är det för någonting? Bajsat. Ja, den har bajsat. Titta. Kaninen. Kaninen. Det är kaninbabysar. Den äter mat. Kolla där. Titta, vad är det för någonting? Titta där. Där är hönan. Men där är tuppen. Gud. Vad stor den är, va? Stor. Tuppen. Titta. Det är tuppen. Lamm. Eller ett lamm. Ta lammen. Ta lammen. Nej, det är inte lammen där. Det är inte lamm där. Där är lammen. Har du hittat lammet där? Har du hittat lammet där i... Det är Nika. Ja, nästan. Det är en fågel.
säger lammet. Jaha. Ja, okej, det är ett nytt larm. Hon menar nu, vad säger larmet? Beep! Du blir alla getterna stångas, det är därför man inte ska gå in där inne. Getterna stångas, det är därför man inte får lov att gå in där inne. Nej, det kommer en där borta nu. Det kommer där, skynda dig tillbaka här. Haha, lurad. Det finns en här dörr bara som man kan gå in. Ja, går du in. En gullig. Så det är detta, vi har sett två djur och du är helt extalherad. Är du också lika extalherad, mamma? Mm. Vet inte riktigt var du ska bli av någonstans. Kolla, fåret Sean. Och fåret Sean, och fåret Sean. Ja, det är barn som har lämnat dem där. När de känner att jag är färdig med nappar. Det var så många nappar där. Han ligger och sover. Oj, var det din mage, Bella? Vad är det för någonting, Elise? Oj, men Bella. Kan jag inte hålla på så? Lite tumbrödsrullar. Titta, där. Där. Bella. Simma. Har en fixare här. Diskreten. Här är Sälla, kom här. Elise, det är verkligen perfekt väder för att vara här idag, ska jag säga. Men där bor räven, ja. I det lilla, hålet där, Elise. I det lilla hålet bor räven. Men en fråga jag har. What does the fox say? Ring ding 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 ding. Ring ding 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 ding. Vet du vad räven säger, mamma? Ding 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 ding. Gick verkligen in för den där. Oj. Ja, du slängde den där så länge. Kom nu, Elise. Så vi går vidare sen vi ser några björnar. Se bort i björnarna. Nej, sluta med att hon slänger dem. På barnen, ja. Slänger på barnen. Det är så spräckligt. Nej, man slänger inte på barnen. 12:45, då får vi springa. Jag tror inte ens vi hinner dit här, faktiskt. Vad tråkig du är. Ska vi ta upp Elisus? Du är alltid så himla negativ. Va? Ja. Ursäkta. Bollen. Jaha, ni leker med bollen, va? Nej. Han bara, bollen, bollen! Så, nu vet vi allt om björnen, eller hur? När jag tänkte på tvättbjörnar så tänkte jag rätt på tvätt. Är de duktiga på att tvätta? Jag behöver en tvättbjörn hemma. Du behöver en tvättbjörn hemma. Har tvättbjörnen någonting med tvätten att göra hemma? Tvättbjörnar brukar faktiskt tvätta sin mat. Det är därför de har det namnet. Det är därför de heter tvättbjörnar. Så har ingenting med att tvätta kläder? Nej, tvättbjörnarna har varit duktiga på att tvätta kläderna hemma. Ja, okej. Ja, då vet vi det. Tyvärr, älskling. Vad är det för djur, Bella?
tvättbjörn. Vad söta de är. Lodjur. Så söta. Ni går och tar och vilar. En ren. Det är så en jultomten kommer med. Är du trött, Elise? Så nästan över en liten pinne, va? Pinne, va? Hon har ingen pinne. Hon gav dig pinnen ju. Så vi måste kolla dina fickor där. Lita inte riktigt på henne. Hästar. Vad säger hästarna? Sådär, nu går vi på en liten hängbro här, väldigt hängigt. Jo! Det är livsfarlig. Vi tänkte vi säger hejdå. Hejdå. Hej då! Så glöm inte att prenumerera. Tryck där nere. Hej då! Kan du säga hej då, Elise? Hej då!